ut och testa. Jajamän. Funkar den? Det är kanon. Ja, vad härligt. Ja. Ja, men då kan vi lasta då och åka till Norrland. Jajamän. Ja, eller Jämtland där, i alla fall. Ja. Ja, bra. Planeringskent är igång. Ja, nu jobbar jag. Jajamän. Nu är det lunch. Det är lunch. Nom nom nom. Nu ska vi äta. Jajamän. Ska du jobba på lunch? Jesus. Ja, han läser in back. Nu är vi så kallade glada Hudik. Ja! Skaplig utsikt. Nej, och fin liten stuga har vi hittat. Här ska vi nog sova gött. Det ska vi göra. Det blir fint det. Ja. Ses imorgon. Amen. Nu är det lördag. God morgon. Nu jävlar börjar närma sig träningsåket. Det är en väldigt lång backe. Den är snabb. Lite teknisk. Men väldigt fin. Så det ska bli kul. Nu är vi på att ladda upp här. Byter om och grejer. Nu är vi redo. Väldigt lång backe emot vad vi är vana med de andra tävlingarna och ganska bred och fin, så att jag hoppas att det ska gå bra. Det blir kul. Det känns bra. Jag har bra motstånd, men jag tror att det ska gå bra. Vi hoppas på det. Sikta på vinst. Självklart. Alltid. Klipper iväg med Ford Fiesta Rally 2. Hanna Jakobsson skickar i växlar med ett jävla klipp. Då kör vi igång omgång 1. Laddar upp för kval nummer 1. Träningen gick inte som... Träningen gick skit. Men precis. Det bättre. Exakt. Så nu kör vi. Kört första gången. Hur gick det då? Jag tycker att det kändes lika skit. Om inte en sväng blir perfekt då blir det. Det var 3 sekunder bättre. Det var ju bättre. Och 10 upp till ledande Magnusson. 8 Peter Karlsson, Jämtland MK. En blick. Så har man lite spetta. Thank you.
för det var lite luft. I min sand. Det var lite luftigt. Har det gått bra? Nej. Nej. Men så summerar vi. Vad ska vi göra? Han håller på att lätta bilen. Jaha. Ta bort lite vikt. Okay. Jag tar bort lite vikt här. Ja, det ser. Ja. Så var det. Bra kämpat. Det är nya frontar på det. Exakt. Bra kämpat. Där trean, ingen mindre än Hanna Jakobsson, där var hon sitt kvar framåt i sitt kvar, R5. Bilen var 1.17.33 för henne. Efter honom kommer Hanna Jakobsson, men än så länge Oskar Sundell snabbast, tvåa Kent Andersson, trea Mikael. Ni leder ju inte. Nej, det gör vi fan inte. Säger du för något? Ni leder ju inte, då är vi inte nöjda. Nej. Leder vi? Nej, det är det vi inte gör. Inte men nu är det tajt till andra platsen i alla fall. Ja, det är för dig. Precis, det är inte över förrän det är över. Precis. Så att, En chans kvar. Precis. Men det tror jag, det har du. Teamchefen tror på mig. Det tror jag. Och det är han och han som är hemma. Precis. Det är bra. Exakt. Vi håller tummarna. Det gör vi. Jakobsson Motorsport, kör för KSA MS i en Ford Fiesta R5. Här har vi henne. Jaha, vart har vi hamnat då? Då är vi i Östersund. Ja, ska vi fira lite. Ja, ska vi fira att det gick bra igen. Exakt. Och så fortsätter vi vår resa hem imorgon. Och det viktigaste kommer snart. Det kommer här. Ja, det viktigaste. Då åker vi hem då. Jo. Jo. Då drar vi från Gävle. Jajamän. Då har vi 8 timmar i bil. Ja. Så det är bara att åka. Precis. Exakt. Tack för den här trevliga helgen. Precis. Snart åter. Woo! Ja, då var vi framme vid Röforsloppet och här kommer de naturligtvis och vill besikta på släpet. Det är fantastisk service här. You wish, säger de. Okej. Okay. Då har vi en toppen dag. Kolla, solen är på väg.
God morgon på dig. Nummer montering. Ja. Och det är besiktning för Öforsloppet. Ja, vi får väl hoppas att det blir en ädel valör på medaljerna den här helgen då. Nu ska avgöra. Ja, det är det. Nu är det tufft. Ja, vi kämpar på. Hoppas att det blir så här. Yes, number one. Ja, nu ska vi se vem som är snabbast av er att springa upp för backen nu då. Ja, Kent han laddar direkt för omkörning. Nej, vi får vänta lite. Vi får vänta lite. Men vädret kom ju som vi hade bestämt. Ja, perfekt. Jajamän. Nu ska vi se om vi orkar upp. Ja, då är det ungefär en timme kvar till vi ska köra. Men Kent är nervös. Han börjar värma och greja. Idag har vi kartläsare i hans bil. Mange från Aros Lift. Jag önskar honom välkommen in. Jag tror att det var någon present han hade till i år. Det här blir roligt. Ja, det var första dagens första träning körd och du redde med nästan en sekund. Det är din backe. Ja, vi hoppas att det håller i sig. Renberg är lite efter och sen är jag lite efterhand. Men det där ska vi lösa. Ja. Vad har vi för mål med dagen? Att du ska vinna och jag ska bli tvåa. Ja. Eller Kent eller dagen som helst. Ja. Ja, så är det. Ja, vi ska lycka till då. Jaha. Ja, i det här teamet har vi med oss sjukvårdspersonal. Ja, precis. Personlig sjukvård. Ja. Jag håller på att bygga en biceps åt mig. Ja, den har ramlat ner annars. Eller? Ja, tyvärr har den gjort det. Okay. På riktigt. Ja. På den här armen som ni ser, nu kanske ni inte ser det i kameran för den är ganska stor. Den är jättestor. Muskeln, ja. Den är lika stor här fast den hänger här nere. Så alltså, något fel som är trasigt, men den får vi ta i veckan. Känner du lite så kan man justera lite. Känner mig som Rocky Blaboo. Ja, det blir bra. Det laddar vi på. Nu kan vi växla. Den har inte hänt något, eller? Vad gör vi för något? Ja, nu laddar vi ur minnet ur computern, ur den här topphemliga elektroniska utrustningen. Okej. Okay. Ja. Så ska vi kolla i den i datorn när vi ser något. Vi har haft bekymmer idag. Ja, han har flummat en gång här över ett par. Mm, ja. Får vi se. Men det ser vi på det där, så. Annars då? Är vi nöjda, Kent? Ja, det gick bra. Sista åket gick jättebra. Nöjd med åkningen. Vad härligt. Men inte så mycket mer. Laddar vi på imorgon då? Det är väl nöjd i frågan. Tack så mycket. Vinnare i en Saab V4, Ronny Jakobsson. På andra plats, Hanna Jakobsson. Jaha, hur vart det här då?
Det här vart väl alldeles perfekt. Du vann ändå, din jävel. Ja, men vet du varför jag gjorde det? Nej. Jag åkte fortare än dig. Ja, det gjorde du. På sista åken. Det räcker väl? Ja, det räckte. Och grattis då. Tack. Det blir revansch imorgon. Ja, det hoppas jag. Och du fick två på kartan. Ja, det fick jag. Tröstpris. Precis. Laddar vi om. Ja, då säger vi god morgon ifrån Röforsbacken. Idag är söndag, deltävling 8, den sista tävlingen för back-SM-säsongen. Och här har vi ju självaste serieledaren, kan vi väl säga. Precis. Ja. Hur känns det inför dagens avslutande tävling? Vad krävs för att du ska behålla din toppplacering? Det krävs egentligen bara att jag är före den som ligger tvåa. Det gäller så, ja. Ja, och det var inte svårare än så. Nej, sen finns ju lite bonuspeng man kan ta här och där. Så de hoppas jag att inte han tar i alla fall. Ja, men det är där du använder mig till. Precis, vi har ju teamorder. Precis. Jag får göra vad jag kan för att vinna omgången, alltså ta bonuspoängen. Precis. Men det är ännu bättre är det om du vinner omgången. Ja. Ska jag göra också. Precis, men vi gör vad vi kan. Det gör vi. Ja, jättekul. En från gårdagen har ju åkt hem och en ny har kommit. Så att idag är Peter Johansson från Säter med sin Mitsubishi. Precis. Örjan Wahlund, han tackar för sig och åkte hem. Han ville bara göra en nostalgigrej här, förstår du. Han berättade för mig att han körde ju sin fyrhjulsdrivna folkvagn på typ 38 sekunder här för x antal år sedan. Det är snabbt. Ja, det är snabbt. Ja, men vi kämpar på. Idag har Kent, säger han, har en ny bisittare med sig ett par vänder idag. Har han. Sen har vi besökt Bengt och Kjell nu. Precis. Ja, vi har haft lite service på Bengts bil på morgonen. Men... Jajamän. Nu ska det gå funka tid att köra. Hoppas det. Ja. Det är snart träning. Laddar vi upp. Och sen hoppas jag att det går bra som igår. Ja. Och jag tror att de där ilskna, fula, mörka kommer att försvinna. Det blir bra. Blir det bra fäste? Ja. Mm. Härligt. Direktören pekar med hela handen. Det är lika envisa bägge två. Jag tittar i backspeglar och grubblar. Ja, det skiter i dig. Ja, det teamchefen. Ja. Härligt. Det går ju som planerat. Än så länge. Än så länge i alla fall. Jajamän. Det är ett av två. Japp. Nu är det bara att komma i där. Ja. Och gör tiden 25-26. Förbättrar sig med 1,1 sekund. Tid på 25.86, det är tredje tid, 6 tiondelar efter. 24.90 går upp i täten med 28 hundradelar. Ja, det är på det. Ja, då var det Röforsbacken och ett soligt... Solen lyser på himlen och vi har åkt ett då, sista deltävlingen. Ja. Vem leder? Jag. Och du, vi står inför samma situation som igår. Jaha, och vad hände då? Ja, då ledde jag hela dagen fram till sista åket. Ja. Då slog du mig med en halv sekund. Ja. Så jag får ju revansch idag. Okej, okay. Ja, men det är kul. Jag tycker lite synd att jag är... Nu när man andra åket så att säga, då startar ju den som är snabbast startar ju sist. Ja. Så att när jag har åkt upp, då borde du kunna fått reda på tiden. Ja, men det vill jag inte veta. Nej, men jag tycker, borde jag så skulle jag vilja veta det. Men så är det ju inte. Ja. Ja, men det blir kul. Ja. Men det är jättemycket crosskarta med idag också. Det är jätteroligt, och de här småknattarna här med 85 kubikarna. Så jag kämpar och håller på. Ja, åter till det. Men du... Poängställningen nu då inför sista här, hur är det nu då? Du måste ju vara två poäng före Renberg eller? Ja. Eller är det bara en eller? Jag kan inte det där. Men det är lite oklart. Lite oklart. Jag måste vara före. Ja, ja. Han måste slå min tid. Ja. Och jag gör den ännu bättre. Det måste han göra. Ja. Ja. Men det gör han inte. Vi får se. För jag ska vara snabbare. Ja. Ja. Lycka till nu. Tack.
Det pågår lite extra check på Hannas bil här inför andra omgången här. Det är nu det ska avgöras om hon klarar av att hålla sin guldmedaljplats här. Jag personligen och Kent ska göra vad vi kan för att klå Renberg. Det är vårat motto. Men spontant så känner jag att det kommer att funka. Men det vet man aldrig. Grattis! Nej, det hade inte riktigt varit bra. Upp med nu håller Adam på att lura i grabbarna och jävla tokar. De ska köpa Volvo. Nej, inga Volvo grabbar. Inga Volvo. Ni kan köpa 10 Volvo som är här. Nej. På andra plats, Anna Jakobsson. På tredje plats har vi mannen som åker in för Tech Saab, Ronny Jakobsson. Fick hon två? Ja.